använda den som pardans, polska. Det är till tre hela tiden, så det är ganska, ganska ennaltarvattava. Easy to guess how it goes. There's no surprise. Enkelt. Den är intuitiv. Intuitiv, ja. Det är från, också från... det är från Haapavesi. Vet du Haapavesi folk? Det är en av den mest kända folkmusikfestivalen. Han i Finland och den låten är från Haapavesi. Det var en bröllops... Bröllopspolska. Och det är intressant, den låten går runt i Finland och i, när man går till söder, till Österbotten och Närpio och södra delen av Österbotten i Finland, den låten är fals. I Haapavesi den är polska.